Glänsöver. Ja, vad var det du sa för någonting? Skick god jul, ha en ispuls. Klockan är 12, dags för lunchklippets julkalender. Det här är vad julkalender går ut på. Vi ska samla in så mycket pengar som möjligt till förmån för Musikhjälpen mot trafficking. Och det gör vi tillsammans med våra gäster. Igår gästades vi av ingen mindre än Simon Sion. Ja, vad stod det jump på den där? Aldrig hoppet försvinner. Never let the jump disappear. Det var jättekonstigt översatt. Och i dagens avsnitt så gästas vi av Pimpina. Japp, yep, min landsman. Från Thailand. Just det. Hon har även med sig en gåva till Musikhjälpen. Och för att vinna den här fantastiska gåvan med böcker och signaturer så ska ni in och bida. Följ länken här nere bara. Beskrivningen. Sen har vi också en insamlingsbössa till Musikhjälpen som ni kan också gå och vår egna digitalbössa. Ja, precis, skänka extra pengar bara för att ni tittar på det här klippet nu. Det är jättebra. Donera pengar, alla pengar verkar. En krona till flera hundra miljarders miljoner kronor. Så mycket som ni har på banken. Skänk det till vår insamlingsbössa. Nu är det dags för dagens julrim till er, våra tittare. Som ni ska få gissa på nere i kommentarerna. Alla som kommer att svara rätt på julrimmet kommer få en shoutout på vårt Instagram-konto. Se till att följa det. Så missar ni ingenting från oss här från redaktionen. Johannes och mig från lunchklippet. Okej, okay, så nu är det alltså dags för dagens julrim då, som är skriven av Niklas Löser. Grejen som du just har fått ska vara varm i vått och torrt. Aldrig har du bättre summit än med hjälp av detta gummit. Gissa ner det i kommentarerna så kan ni få en shoutout av oss på vår Instagram-story. Det är inte gummislang. Precis. Och i slutet av den här videon, då händer ju någonting fantastiskt. Så att när ni har sett på allt där som vi kommer bjuda på, så får ni se till att ni inte slutar titta. Precis i slutet av videon så kommer det någonting jättebra. Och vad är det? August Gren, vår egen trubadur, kommer att framföra sin egen tolkning av en berömd jullåt. Ja, han kommer köra en a cappella-version av Gläns över Sjöstrand. Gläns över Sjöstrand. Som kommer låta mycket bättre när vi sjunger det som vanligt. Mycket bättre, för vi kan inte sjunga. Men nu kör vi igång. God jul där ute, nu är vi här med lunchklippet och vi har en gäst med oss idag. Ja! Vad heter du? Jag heter Pim, men man känner igen mig som Pimpina. Från YouTube-kanalen? Pimpina. Ah, där du dansar eller vad gör du på kanalen? Jag vloggar, jag gör väldigt mycket storytimes och ja, väldigt mycket så här ringer upp mina följare och ja, interagerar väldigt mycket med mina följare. Jag försöker vara en bra förebild. Vad häftigt. Mm. Idag har du med dig någonting, en gåva till förmån mot Musikhjälpen mot trafficking. Ja. Ska vi ta fram här och se vad du har tagit med dig? Böcker! Böcker! Du gillar att läsa det förstår jag. Kolla alla de här titlarna. Ser ni det? Berätta lite grann vilka böcker du har tagit med. Jag är lite nyfiken. Ja, de här böckerna då, de flesta, eller det här är 5 böcker. Och 4 av dem är ju lite tonårsböcker då. Ja men... Det är liksom, böcker får inte dö ut enligt mig tycker jag. Jag tycker att fler borde läsa böcker. Sen förstår jag ju de som har lite så här lässvårigheter som lyssnar på ljudböcker och det är också bra. Men för de andra som inte lyssnar på ljudböcker så tycker jag fortfarande att man ska försöka hålla sig till böckerna. För det är bra. Så en lycklig vinnare kommer att få de här böckerna. Och ni som donerar pengar till musiken. Det är bara följ instruktionerna här nere på kommentarsfältet och infogen. Vi ska signera dem också, eller du ska rätta göra det. Ja, ska jag göra det nu? Det tycker jag ska göra. Oh, spännande. Okay. Någon kommer att få din häftiga signatur. Oh my god. Vad ska jag skriva? Kolla signaturen. Vi har en challenge. Mellan dig och mig. Mm-hmm. En kamp. Och det är julrim. Som du är gäst så känner att du ska ta det första rim. Så ska jag gissa om jag har rätt eller fel eller vad det är jag är för någonting. Och 3 vardera tänkte jag. Okej. Okay. Så varsågod. It's on. Okej. Okay. Är du redo? Nej. Nej, men vi kör då. För ägget och koppen, detta blir toppen. Är det en pryl jag ska gissa mig till då? Ja. Ägget och koppen. Detta blir toppen. Te. Nej, äggte. Äggte, ja. För ägget och för koppen. Detta blir toppen. Man lägger det på en sån äggkopphållare.
Ja, fast det är inte riktigt det. Det är mycket enklare än vad du tror. Jag ger upp. Vad är det? 5 sekunder säger. Det är bord. Men vad fan det är. Det slänger vi bort. Fan vad dåligt. Ja, nej. Dålig förlorare. Känns ju bara det här. Det här kommer ifrån Nathalie Kärnberg som har skrivit det här då. Är du med? Ja. Detta är en ska som borde finnas i varje hytta. Bäst är den om den aldrig bör göra någon nytta. Ur? Ja, det var nära. En brandsläckare. Brandsläckare? Ah. Oh. Jag vet inte om det var nära egentligen att tänka att ur och brandsläckare är egentligen ingenting någonting att göra. 0-0! Det går bra det här. Fortsätter vi. Jag ska i alla fall få 1 poäng. Okej. Det gör med. Det här är från Julia. Och hon skriver så här. Vit och grön eller gul och skön och kan planteras med frön. Ska jag kunna det här för att jag har något med vit och grön i julgran? Va? Vit och grön eller gul och skön? Gul och skön? Och kan planteras med frön? Det vet jag inte. Vad planterar man med frö? Vad blir det till? En blomma. Ja! Är det en blomma? Ja! Men vad är det här, vita och gröna eller gula och skön? Men det är färgerna på blomman. Jaha, det kan vara 1000 andra färger också. Ja, precis. Jag tror jag snöjer mig på just de här färgerna, gul och blå. Jag hjälper dig på nästa. Du får ledtrådar av mig också. Jag tror du har använt det här flera gånger. Ja, eller efter ett hårt pass i gymmet eller dansandet. När du i detta går du inte får snubbla, det kan hända att det kommer en bubbla. En bubbla? Det kommer en bubbla. Vänta, kan du säga om det? När du i detta går, du får inte snubbla. Det kan hända att det kommer en bubbla. Då är du, jag ger den letar och det är vattenrelaterat. Ispöl, heter det så? Nej, är det en försök till. Du kan göra det hemma. Halka? Ramla? Eller va? Nej, nu. Bra julklapp. Bara halka, det är julklappen. Nej, jaha, vänta. Bubbelbadkar är det. Bubbelbadkar, okej. Okay. Isvack, vad var du sa för någonting? Skick god jul, har du en ispöl? Just det, det är saker, jag glömde det. Okay. Det är lätt hänt. Okej. Den här är från Olle. En låda stor som bara den att sätta upp in till ert hem. In till ert hem. En hundkoja. Nej, försök igen. En koja. Nej. Ett uthus. En låda, vad fan ska man ha i lådan? En låda stor som bara den att sätta upp in till ert hem. In till ert hem. In till ert hem. Ja, där är jag helt blank. Jag har plakat. Vad kan det vara? Brevlåda. Ja. Klart att det är brevlåda. Men om man sätter ihop, då tänker man att man precis utanför dörren, vilket är så här, en brevlåda. En till! Sista eller? Sista här nu. Mm-hmm. The winner takes it all. Het inuti med en sladd i väggen. Använd ej till frukostäggen. Ja, mycket ägg här. Jag vet, vänta, vad heter det nu igen? Precis, vad heter vad det? Det var? Inte toastmaskin. Fast du var väldigt nära. Brödrost. Ja! Det blev 1-1! Nej, 1,5. Det blev 1,5. Nej, 1,5. Tur att det här alltid är mattekanalen. Vi är alla vinnare här, det brukar jag inte säga. Vi är inga förlorare. Ja, det var det. Och sen ska jag ändå utmana. Jag ska läsa ut de här böckerna innan jag ska låta ut dem, tänkte jag. Det blir kvinna på tåget för mig. Och för Johannes så kommer det nog bli Dingo Dingo. Någon vinnare kan få de här böckerna, va? Så följ instruktionerna. Musik mot trafiken från säkra vall ute mot kidsen och barn givetvis. Och ni ska följa Pims kanal. Och ni ska följa oss på lunchklippet nästa vardag 12:00 för nästa roliga gäst. Och med det sagt så önskar vi alla en trevlig god jul. God jul! Glöm inte att gissa på dagens julrim så ger vi er en shoutout. Det är bara att skriva här ner på kommentarerna. Ja, ni har julrimmet på skärmen och även i beskrivningen så att ni inte glömmer bort det. Se till att följa oss också på alla sociala medier och YouTube och tryck på notifikationsknappen. För imorgon så kommer det ett nytt avsnitt 12:00. Och då gästas vi av ingen mindre än Kalle Runefelt, en YouTube-musiker. Både den här jullåten. Jullåt? Ja, det är jullåten. Nu är det dags för egna troubadur, August Gren. Att tolka sin egna version av den berömda jullåten Gläns över sjö och strand. Yes, syns vi imorgon 12:00. Det gör vi.
Tjingeling. Gläns över sjö och strand, stjärna ur fjärran. Du som i Österland tändes av Herran. Stjärnan från Betlehem leder ej bort men hem. Barnen och herrarna följa dig gärna. Strålande stjärna, strålande stjärna.